Ja, hjärtligt välkomna till ni som är här i alla fall. Och kul att se att ni är här och jag hoppas att ni har jättemånga frågor. Det är så att man kan ju inte fråga allt på den här timmen om man säger så. Och jag kan inte förklara allt, men jag har en kurs som heter Lasta din häst som jag ska prata lite grann om senare också. Ja, och det är inte alla jag känner igen här så jag kanske ska presentera mig lite grann här först så ni vet vad jag har för erfarenhet med att lasta och så vidare. Jag heter ju Anna Axell och jag har hållit på med hästar i hela mitt liv, ända sedan jag var ganska ung och har haft många hästar mellan händerna så att säga. Jag har inte bara haft en enstaka ridhäst utan jag har varit sadelmakare. Jag har avlat i nästan 40 år, haft hingstar, ston, föl, unghästar och jag har även varit hästhandlare i över 20 år. Och där har jag hämtat hästar i alla möjliga länder, lastat många gånger och lastat dag och natt och en eller flera och så vidare så att jag vet på ett ungefär hur det går till att lasta en häst och har ju hittat många knep på vägen för att när man kommer ut och man ska lasta en ny häst som man inte känner till, det är ju en helt annan sak än en häst man kanske har haft varje dag i många, många år. Och jag kan ju säga här att ni får gärna avbryta mig, ni får gärna ställa frågor. Jag är helt öppen. Har ni något specialtillfälle? Det tycker jag är allra roligast om ni har en häst som inte gör som man vanligtvis tycker och tänker så hör jag jättegärna om det. Och naturligtvis så har jag inte svar på allt men mycket har jag ju både sett och hört så att jag hoppas att jag kan svara på alla frågor som kommer. Och det jag vill börja med först och främst det är att prata lite grann om denna här. För att ni vet ju att hästen är en spegel och många gånger när man ska lasta en häst så är det inte frågan om att det är hästen som är nervös utan många gånger så är det ägaren. Och jag vet med mig själv om man har en häst som man kanske inte har lastat innan eller man vet att det brukar vara lite bråk med den, ja men då tänker man på det ett bra tag innan man ska lasta den och är ganska nervös och ja, man kan jaga upp sig själv också. För att det är ju så att vi har någonting som heter amygdalan här som gör att den säger att vi ska inte göra saker som är farliga. Och vi kan ju inte komma undan att lasta en häst är faktiskt något av det farligaste man kan göra med en häst. Tyvärr så är det så. Man ska inte tänka så, men det är ju faktiskt inte så enkelt och man är väldigt utsatt som människa om man kommer upp i en transport och hästen får panik och så vidare och redan utanför också att man är i fara där. Så att det gäller att man kan hålla lugnet själv framför allt. Och den här amygdalan som jag brukar kalla för spettan för att den är där alltid och när inte vi håller koll på den så börjar den liksom ta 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 hallå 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 akta dig nu för det och gör inte så och tänk på det och kom ihåg det och nu ska vi göra så här och så vidare. Och den kan bli lite jobbig ibland och den är väldigt bra om man har koll på den som sagt var. Så man har koll på sig själv innan man försöker ha koll på hästen. Och hur gör man det? Jo, först och främst så ska man andas.
Och så kanske ni tycker det är lite roligt att säga att man ska andas, för att det måste man ju göra, annars så dör man. Men vi har benägenhet till att när man blir lite nervös så har vi ju andan i halsen, som man brukar säga. Att det staknar sig och man kan inte liksom andas riktigt, man andas ytligt och hjärtat börjar banka. Och alla de här symptomen, det överför vi till hästen, som också är sån som tänker på att jag bankar hjärtat fortare, då är det någonting som är farligt. Och bankar hjärtat fortare på matte och hon är nervös, då är det absolut någonting att vara rädd för. Så att därför så måste vi kunna försöka och kontrollera detta först. Och när jag menar andas så är det in genom näsan och långt ner i lungorna och så blåser man långsamt ut. Och det gör först och främst att man får syre till blodet och till hjärnan. Och att man, när man andas djupt ner i lungorna, så börjar hjärtat att banka lite saktare. Plus att vi också får en annan postyr, om ni tänker på det. Är man rädd och tänker på allt det hemska som kan hända, så blir man gärna, man kryper ihop. Och det syns ju långa vägar på en människa om man är rädd eller man har bekymmer över någonting. Det vet ni själva, man kan sitta i ett rum och så kommer det in en och så ser man och de tittar lite så här. Jaha, den där är ju jättenervös. Så att det ser man på långt håll och hästen ser och känner detta på långt håll också. Så är du nervös och kommer ut i stallet, jag brukar säga det, du behöver inte visa dig i stalldörren förrän hästen vet vilket humör du är på. Så därför måste vi försöka och få styr på oss själva, andas djupt och vara lugna. Det är inte alltid så lätt, jag vet, men om man tränar på det så kan man bli bättre och man kan faktiskt göra flera saker för att lugna ner sig innan man går ut i stallet till hästen. Och jag tänkte om ni är med på att göra en liten övning här för att märka själv vad saker och ting, små, små saker kan göra. Då ska vi sitta lugnt och andas in genom näsan och ut genom munnen. Och så kan ni fundera på en sak som gör er nervösa. Kanske det är lastningen eller ridningen eller någonting som inte är så behagligt. Försök att få in den där känslan när ni blir rädda, när andan sitter i halsen och sådär. Och så tänk på en sak som har varit obehaglig. Och få in känslan, känn efter, var sitter den någonstans och vad gör den i kroppen? Alltså just känslan, det är den vi vill fram till, att ni får fram den och vet hur det känns när ni är rädda. Ja, så kan ni öppna ögonen igen och fundera lite på hur det var. Det var väl inte speciellt behagligt. Och så kan ni försöka att göra så att ni sträcker upp armarna och tittar upp i taket. Sträck upp armarna så långt ni kan och titta upp. Och så försök att ta in den där känslan igen. Och se hur det går. Behöver inte göra det så länge, men bara liksom och känna hur kändes det? Ja, Gitte. Vill du tala om hur det kändes? Jag talar ju dansk. Jag kan översätta om det är någon som inte förstår. Gott. det var faktiskt, jag kunde inte bibehålla angsten. Den kunde inte finna ut av att vara inne i kroppen. Det kunde den inte. Nej. Den försvann. Precis, precis. När man tar upp armarna och tittar upp så kan man inte få den där dåliga känslan. Och därför så kan ni använda det här jättemycket. Tack så mycket för din
uttalande, för att det var just det jag ville komma fram till. Att vi kan utnyttja detta, det man kallar det ju för segersgest det här. Men att det gör så himla mycket att man faktiskt inte kan vara på dåligt humör när man har armarna upp. Det är väldigt få människor som vet det och tänker på det. Så jag brukar ju gå till stallet så här, tralala, och titta upp och så, för att liksom, nu har vi inte så många här, men min man, han brukar säga det, någon dag så landar det en helikopter här för att du står där uppe och gör en massa gester och har dig. Och jag sa, ja, men jag blir så glad. Jag känner liksom man får någonting utifrån, man får energi ifrån universet eller himlen eller vad man nu liksom, att det kommer ner i kroppen och man blir på bättre humör. Och när man blir på bättre humör och man smilar och man har det bra, ja, då kommer inte de här hemska tankarna. Väldigt sällan i alla fall. Det ska hända något speciellt. Men just detta, man kan göra det innan man ska till hästen i stallet. Andas djupt och armarna upp och så tänk på något bra och tänk på att nu ska vi ha roligt med hästen. Ni ska inte tänka på att ni ska, nu ska vi ut och lasta, herregud, och hästen har inte varit lastad på ett halvår och vad ska jag göra? Utan tänk, nu ska vi ut och ha roligt så att man kan göra det istället. Och så är det ju så här att ni vet ju precis som jag att det som gäller det är ju att träna. Det är ju för både dig och för hästen att ju mer man tränar, ju mer man gör det till vardag, ju bättre är det, ju lättare är det att lasta hästen om man kan göra det varje dag. Men oftast så har man kanske inte en transport hemma. Det kan vara att den står på ett annat ställe eller man vill inte ha den vid stallet, eller den kanske inte står så det är lämpligt att lasta hästen. Kanske man är tvungen att sätta på bilen innan man vågar lasta en häst i den. Ibland så vippar den om inte man har några stödben att sätta ner och sånt där. Men man kan faktiskt lastträna utan släp. Och det är många som inte tänker på det. Men det är jätteenkelt. Och det är någonting man kan göra varenda dag. Man kan till exempel, om man har bommar på ridbanan. Eller om man inte har en ridbana. Eller någon annanstans. Har man ett par bommar. Så kan man lägga dem på marken. Och så kan man börja att leda in hästen där. Och backa den ut igen. Och göra det fram och tillbaka så att den liksom känner det här kommandot att ja, men nu går vi in här och så står vi här lite och får hästen att stå still. Och så backar vi ut igen. Och samma sak kan man göra till exempel om man har stall. Om man går in i boxen eller in på stallgången. När man går igenom dörren till exempel så kan man stanna hästen i dörröppningen. Då klappar den och sen så går vidare. Man börjar ju inte backa första gången. Men att man tar lite grann varje dag när man tar hästen in från hagen till exempel. Att man lär den att ja, men nu står vi still här i dörrhålet. Och sen efter ett tag så kan man börja backa den ut igen. Och så kan man ta in den igen. Och på så sätt så kan man lära de här kommandon till hästen så den vet vad du tänker. För jag har tyvärr sett så många gånger folk som ska lasta hästen. De vet inte vad de själva ska stå eller vad de ska göra och det blir en massa fäktande och hästen vill inte gå in och man står där inne och försöker dra den upp eller ja, så har man lina bakom den och då blir hästen ännu mer nervös när man ska liksom trycka upp den i släpen. Jag vet att ibland så är man tvungen att göra det om man inte har hunnit och lasta hästen innan och träna på det. Jag har fått göra det många gånger när jag har hämtat hästar ute som jag har köpt eller ska flyttas och så vidare. Och man hinner inte med en främmande häst och lära den alla de här sakerna.
Utan ibland så är det bara upp i släpet och sen köra. Men det är ju inte att föredra. Och jag tänker att ni här inne har egna hästar och kan träna med det. Jag vet ju inte riktigt alla här, men det kanske är någon som också handlar hästar eller avlar. Man ska iväg med stoet till betäckning och sådana där saker. Ja, och som sagt, kom in med frågor om det är någonting ni tänker över nu när jag förklarar här hur man ska göra och så vidare. Så att om ni vill säga något så kan ni trycka på mikrofonen och säga någonting. Och annars, det går också att skriva i chatten, men det är, ja, Gitte vill fråga någonting. Bra. Jeg er alene, når jeg skal laste hest. Ensom, når jeg Ja. skal laste hest. Jeg har to frågor. Sikkert mange. Den ene er, leder du hesten ind? Går foran den ind? Eller sender du hesten ind? Forstår du? Jag fattar, jag fattar. Ja. Det är många som undrar det. Jag föredrar om jag ska lära hästen och gå på ett släp och gå jämte den, alltså vid bogen, vid farbinne. Och gå jämte den, stötta den, säg nu går vi upp så här. Och om inte hästen går upp direkt, vilket de väldigt sällan gör, man kan ha tur att man har en jättenyfiken häst, men då fortsätter man över rampen och går en runda och så går man jämte bogen. Eller jag gör det. Det är som jag säger, det är inte allt jag säger som är 100%igt, men så gör jag. Och sedan när hästen då går upp tillsammans med mig i transporten och man har tränat det några gånger. Sen kan man börja och skicka upp hästen och säga varsågod och gå in. Och där brukar jag alltid ha godis i transporten och hö. Jag vet, det är inte alla som gillar godis, men jag tycker ju att för hästens del, den lugnar sig när den tuggar. Det är ett sätt för hästen att lugna ner sig, sänka huvudet. Och kan den ta några tuggor där inne och lugna ner sig så är det ju allra, allra bäst. Man kan också lägga lite grann i krubban om man har krubba där framme och så att den kan ta lite när de kommer upp så den vet att ja men här uppe är det lugnt. Sen har jag ju råkat ut för hästar som gärna vill liksom, de går in och så tar de fodret och så skyndar de sig ut igen. Men det är också en vanesak. Att man gör det så pass många gånger och när hästen står still så berömmer man allt det man kan. Och ja, vill den backa ut så ge den lov. Håll inte i hästen. Försök inte att liksom sätta för bommen det första man gör utan de första gångerna får den backa ut. Den ska ha friheten till att utforska släpen och vad det är för någonting så att inte den blir jätterädd. Och det är ju viktigt att få hästen till att lita på en och lita på att ja men jag kan komma ut om jag får panik. Och när det är gjort så pass många gånger så att den vet att den kan stå lugnt och äta och så vidare. Sen kan man börja och sätta upp bommen och vänja den vid att ja men det finns någonting där. Så jeg har en tohestes slæb, så jeg har et skillerum, og det skillerum, jeg træner fire heste lige i øjeblikket Ja, til at blive lastet. mycket att Det, göra. det er sjovt, og det er cool. Ja. Så jeg har den åben, jeg har med skillerummet åbent, men på et tidspunkt skal hesten jo lære, at den skal gå ind et sted, der er
mygget smalt for den. Gør man bare det på et tidspunkt, når man synes, at nu virker den rolig, ikke rolig, hvad hedder det, lun, Lugn. lun, ja. når hesten virker lun, så prøver man at sende den ind, eller gå ind med den i det her smalle rum, eller hvordan vil du Ja, gøre det? jag skulle vilja göra det successivt. Att man, som du säger, man öppnar helt och hållet sin början så det finns plats. Du kan eventuellt öppna lite, lite grann så du själv får plats på andra sidan. Så hästen vänjer sig vid att du går jämte hästen upp. Och så den har gott om plats och den vet att ja, så här, det är ingen fara. Och sen efterhand så kan du stänga den så att den får gå upp när det är smalt. Och det vänjer den sig ganska fort vid. Är den lugn och sansat och kan gå upp och stå och äta lite grann där, så brukar det inte vara något problem och Okej. stänga den lite efterhand. Jag har en vidare fråga på det där. Ja. Jag får ta den på en gång. Jättebra. Jag bor också själv då och har en gammal häst som jag har lärt att åka. Släp som har funkat perfekt. Och det är liksom, han går ju på bara man pekar på den och jag kan åka överallt. Sen har jag en ung häst då som jag har lärt på samma sätt. Att jag, alltså jag skickar på då. Och det har funkat jättebra hemma. Alltså han går gärna till släp och går förbi det. Och vill gå in, för han vet ju att han får mat där i så fall. Ja. Men när jag åker iväg till träning då, som jag har ju börjat med. Då får jag inte på när jag ska hem. Då, alltså, då går han ju liksom inte, han går fram till lämmen men han går inte upp på den. Och där blir det här, och då tänker jag kanske nu när du berättar det här med att man blir stressad. Och därför, om det är det Men jag någonstans, jag ska vem verkligen vill åka ta hem till. från dansen? Ja, men Han alltså har där, ju kul. och då känner jag liksom, vad fasen när det funkar liksom helt problemfritt hemma. För det här blir ju också det här, för jag bor lite så att jag gärna vill åka iväg och rida på andra ställen själv Ja. också. Det gör jag min andra häst då. Och där känner jag, det vågar jag ju inte med den här, eftersom jag inte vet om jag får på han. För när jag åker och tränar, då får jag ju någon som kan hjälpa mig att gå bakom då. Och då går han ju på, om jag går före och någon gå bakom liksom, då har du ju ändå släppt liksom ganska snabbt. Men jag känner ju det att han måste ju gå på själv eftersom jag är ensam normalt sett. Och hur ska jag liksom gå vidare där? Är det bara att det kanske är så att jag är lite nervös själv då, tänker jag, när jag är borta? Absolut, och sen så har ju hästen lite nytt att titta på där. De är ju nyfikna och det kan vara saker som stör och så vidare. Men jag tänker lite grann på när du skickar hästen på släpet hemifrån. Har du pisk med då eller du har bara grimskaft? Hur gör du när du skickar upp han? Bara grimskaft. Och så jag går bredvid vid bogen, liksom utanför så att säga, Ja. rampen. Och sen, om man i början då, så kunde han ju stanna. Då har jag liksom tagit handen bara bakåt liksom och smackat, och då har han ju gått Ja. på. Jag tror för allra första gångerna så gick jag väl med honom upp, ja, det stämmer ju så. Men så att han följde med, men ganska tidigt så började jag med det här, för jag har ju känt det här att jag måste ju lägga på bommen själv bakom, och därför har jag ju aldrig velat liksom det här egentligen att leda in, för att sätta fast är ju en fara då. Liksom om man ska gå ut och lägga på Ja, bommen. precis, precis. Så därför har jag kört den. Men det har liksom inga, och när jag då är borta då har han liksom stannat vid lämmen. Och då när jag försöker gå liksom bara med handen bakom, då backar han ju alltså. Och vill ju inte. Alltså, det är ju tydligt. Och det är klart, och där, då blir jag ju stressad. Ja. Men Så är det. alltså, först och främst, han stannar vid lämmen, inte när han är på lämmen eller? Nej, då stannar han alltså innan, precis Ja. framför i princip. Ja. Men då är du ju fortfarande jämte honom. Ja. Men Så han går inte med mig då när jag går. Han Nej. stannar där alltså.
Men du får väl stanna och så får du vänta ut honom. Alltså blir han hysterisk eller vad gör han? Nej, det här är en väldigt lugn häst. Min andra var ju lite mer sådär att han blev lite rädd i början. Men den här, nej, han stannar bara. Det är ju mer att han tar det liksom. Jag tänker att han ändå är stressad. Men att han visar genom att han stannar, att han Precis, fryser. precis. Men stanna då med honom och låt han stå där. Och prata med honom och se om du kan locka honom till att gå första steget upp på lämmen. Och annars så har jag ju oftast haft inte lång piska, men dressyrpiska som förlängd arm och lägga på baken. Inte så att man ska slå eller någonting, men bara liksom eftersom du säger att om det går någon bakom så går det bra. Då kanske då han känner lite, oj, hon kommer åt mig där bak, så jag får fortsätta. Ja, nej, och jag tror absolut att när det gäller mig, jag är ju lite stressad person, så jag vill hem. Så jag tänker att absolut att det även kan, nu när du sa det här med liksom hur man är, att Ja. håller på hemma själv, då är jag ju kolugn. Ja, Så att precis. det är ju säkert så att det är en bit, att jag redan när jag ska gå därifrån tänker att oj, kommer jag få på honom nu? Liksom. Ja. Har Så han det kan. mat också när han är ute så han får mat när han kommer upp? Ja, precis. Jag har både allt det hö och sen får han ju även pellets då, precis när Ja. han går på som belöning. Det får han alltid. Så, och det vet han ju att och om jag försöker liksom att ta den och få, alltså leda innan så då. Och locka med godis så. Det tar han ju inte då. Och Nej. normalt sett är ju han alltså väldigt matfixerad så att det är ju liksom, han är ju lätt att lära med godis så. Så jag tänker ju ändå att det är någon form av oro hos honom. Alltså. Ja. Och jag tycker jag kör försiktigt och det är ju ett bogey och det är ljust och fönster och sådär. Så att, men ja, jag vet inte. Eller så är det som du säger bara att det är roligt att vara på det här stället. Mycket att titta på som sagt, andra hästar och så. Det är Nej, men klart du det. kanske skulle kunna, om du har tid och sådär, så köra iväg med honom till ett lugnt ställe, kanske någon skog eller sådär, och lasta av och rida en runda och så försöka att lasta honom där. Så har du lugn och ro till att göra det och iaktta dig själv och hästen. Vad är det som händer här när vi inte är hemma? Ja, absolut. Det är ju det jag har varit rädd för där, är ju det här då om jag inte får på han. Liksom det här om jag är som jag själv. Men det är klart, jag behöver inte åka så, jag kan ju gå hem om jag inte åker så Jag långt. skulle precis säga, då får ni väl gå Ja, det har hem. du faktiskt rätt i. Ja, men det var en jättebra idé. Den ska jag absolut testa. För det ger ju också dig ett lugn. Att du vet, ja men om inte han går på, ja, då är det inte Precis. längre än jag kan gå. För Nej. det är just detta, vi måste se till att vi själva är lugna först. Att vi inte stressar upp oss. Och det blir lätt om man är iväg på träning och det är folk runt omkring och det är hästar och man tänker, oh, nu tror de inte jag kan lasta min häst. Ja. Och ja, jo men det blir ju Jo, så att lite man, så är det. ja, det rullar på. Ja, men det var en berättelse. Jag ska absolut både det här med andningen och åka iväg bara en kort bit. Ja, absolut. Och rida och se vad som händer när jag ska på det. Ja, Får vi se. det gäller att testa och ju mer man tränar ju bättre blir det. Och då tittar man också liksom på sig själv på ett annat sätt när man inte har fokus på alla andra och det som händer runt omkring. Utan när man ser vad jag kanske gör någonting annorlunda när jag är ute. Det är ju oftast det. Är man konsekvent i sina handlingar och sina saker man gör och sitt språk till hästen, då förstår han vad du menar. Men om du gör någonting annat, du kanske går före honom upp för att du vill att du ska vara säker på att han går upp, och så missförstår han och ja men vad är nu detta? Vad vill hon? Ja, absolut. Nej, men det är absolut att det är säkert något sånt när du säger det. Det var bra tips. Jag ska prova det.
Ja, men många gånger så är man så fixerad på hästen och inte på sig själv. Och det är ju så både när man rider och när man gör allting med hästen att man måste se till själv att vara som vanligt och göra de där sakerna som man alltid gör när det går bra. Även om man är nervös och tycker att det här var lite läskigt. Vad bra. Ja, men vilka härliga frågor. Ni andra som inte är på video här, har ni någonting som ni skulle vilja veta? Och vill ni prata så är det bara att trycka på mikrofonen så kan ni säga någonting. Ofta är det ju så att när man är här och gärna vill ha hjälp och råd så är det för att man inte riktigt har lyckats där hemma, att det är någonting. Så att bara fråga på och inga frågor är dumma eller ovanliga utan jag är van vid det mesta. Ja, och så vill jag säga någonting här innan vi går vidare. Jag berättar om att jag har en kurs med lastning. Och det är så här att den är faktiskt gratis. Jag har en medlemskapsgrupp som heter Horse and Health. Och där kan man bli medlem och det kostar ingenting första månaden. Nästa månaden så kostar det 99 kronor per månad och det är som jag brukar säga mindre än vad en pizza kostar. Och kan man undvara en pizza i månaden och få alla de här goda råden så är det ju fantastiskt. Och i medlemskapsgruppen där finns en hel kurs med lastning som jag har gjort ihop med en kompis. Josefin Bäckman som också är väldigt, väldigt duktig på att lasta hästar och där är videofilmer och det är allting där så att man kan så man kan se varje steg man kan göra och hur man kan göra utanför transporten och vad man ska göra med hästen. Så det är ett tips till er att bli medlem i Horse and Health och utöver den kursen så finns det en annan kurs om man ska köpa häst. Där finns webbinar och jag är där live varenda söndag så man kan ställa frågor precis som när jag är här. Så har man något problem eller något så är det bara att vara med på liven och så kan man ställa frågor och jag kan hjälpa till. Så ja, och om ni vill vara medlemmar så är det bara att säga till. Eller ni kan hitta länken. Man skriver hast.info, hast.info. Så är det där så att man kan anmäla till att vara med i medlemskapsgruppen. Och det är väl inte så illa att få en hel kurs gratis. Ja, sen så är det ju det här när man ska ha hästen upp och så vidare. Jag tycker ju att man ska låta hästen utforska släpen utifrån först och främst. Den ska få lov att titta vad det är för någonting. Den kan få lov att nosa på bilen och alltihopa. Och är den väldigt, väldigt rädd så första gångerna så behöver inte ens gå nära lämmen utan bara gå utanför och sen in igen. Och har man tillgång till släp så att det kan stå utanför så är det ju det allra bästa. Jag vet vissa har ställt sin släp i hagen och lagt mat i den och det är ju väldigt smart för då lär de sig själva, då behöver man inte pusha eller någonting. Och de kan ta sin egen tid till det. För vissa hästar är ju jättenyfikna och går rakt in och andra stannar en bra bit ifrån. Jag har ju råkat ut för alla grejer. Jag hade till och med en egen uppfödning en gång och de
tränade jag ju, alltså jag hade släpen stående utanför stallet, så när jag gick förbi så fick de nosa, och sen nästa gång gick vi kanske upp och så vidare. Men jag hade ett sto och hon gick inte nära den här transporten. Och det var liksom vecka efter vecka efter vecka. Det var lika farligt varenda gång. Så till slut så fick jag liksom stå där ett tag och försöka och få henne nära och så vidare. Och det gick ju till slut. Sen var det inga problem. När hon först hade varit uppe så fattade hon att det var inget farligt. Men vissa hästar är väldigt, väldigt misstänksamma. Och man kan ju förstå det. Alltså det är ju inte sådär jättetrevligt att åka i en sån. Jag har gjort det några gånger och det är inte kul att stå där inne. Och sen är det väldigt olika vad hästarna tycker om. Jag har haft hästar som gillar att ha stöd så inte de kan ramla, och jag har haft hästar som blir helt panik när de har stöd. De ska ha öppet i transporten om de åker själva. Så att det är väldigt olika och man får ju se till att lära känna sin häst så väl att man liksom ser och känner vad är bäst för den här hästen. När jag åker med föl så brukar jag att ta ut mellanvägen helt och hållet, och då får de stå lösa. Ja, några frågor på det? Nej, men då kan ni ju det hela. Nej, jag vet. Frågorna kommer ju ofta i efterhand. Ja, men varför sa jag inte det? Men det är ju lite svårt att veta vad jag ska lägga fokus på. För att det är ju många moment med det här med att lasta en häst. Och det som jag säger, från början så lär er att leda hästen. Lär er att eller lär hästen att följa er och vara med och utforska grejer tillsammans. Ju mer man är med sin häst, ju tryggare är den vid en. Och då brukar det inte vara några problem. Och ja, där går jag gärna jämte hästen, alltså jämte frambenen. Och där kan man även flytta dem lite grann om man trycker på bogen, så man lär dem att flytta sig i sidoled så att de är mottagliga för vad det är man menar. För ibland så vi människor är ju så, ja men det borde den veta. Det är ju normalt att om man trycker så flyttar den sig. Men det är så människor tänker. Om ni ser hästarna i flock till exempel, de puffar varandra och liksom när de blir puffade så puffar de igen. Och det gör de också mot oss människor i början tills de har lärt sig att flytta sig för trycket. Och det gör de ju av den här orsaken att om det kommer någon och flyttar hästen så är du dominant. Och det är inte alla hästar som vill det, utan de tycker, ja men jag litar inte riktigt på dig ännu, så därför så trycker jag tillbaka. Och då är man i en situation, och speciellt om man ska lasta, som inte är så där jättesäker, och man har en häst som tromlar ner en fullständigt. Det har vi också råkat ut för. Och det är ju speciellt unga hästar som kanske inte har lärt sig någonting och inte vet vad det rör sig om. Så att det är ju allra första att lära sig och leda hästen rätt och få den till att lyssna på alla sätt. Och det som jag säger, det kan man lära hästen utan en transport. Man kan leda den precis vart som helst och låta den nosa och hjälpa den att komma över rädslorna. Alltså hästarna är ju inte funtat på det viset att de gör det för att reta oss. Även om det känns så ibland.
när man har försökt 100 gånger och hästen fortfarande är rädd. Då tänker man, ja men den vill bara driva med mig. Men det är inte så. Då litar hästen inte tillräckligt på dig. Då får du göra det om och om och om igen. Ja. Annars någonting? Någon som har haft problem med hästar som kastar sig baklänges ut från släpen? Det är ju också en tillitssak och många gånger att man fösar upp hästen och stänger efter den och då är den liksom beredd på så fort man släpper där bak så kommer den ut vid 180. Och det har jag råkat ut för flera gånger. Bland annat en kompis till mig. Och det är en sån där lite rolig historia om ni vill höra den. Jag älskar att berätta roliga historier. Det var inte så roligt när jag höll på för att min kompis hade ringt. Hon skulle iväg med sitt sto till hingsten och hon visste att hon var en sån så fort hon hade fått upp henne så backade hon ut igen. Och hon sa, ja men så fort lämmen är stängt så lugnar hon sig så är det inga problem. Så jag lovade att hjälpa henne. Och jag stod vid ena sidan och hennes andra kompis stod vid andra sidan. Och hon fick upp hästen lätt och fint där och jag lyfte och vi hade lyft så här mycket. Så ringer den andras telefon. Så hon släpper lämmen för att svara i telefonen. Och då fick jag ju släppa fort som bara den och då kom ju hästen och på min sida i 180 ut där. Och det hade ju kunnat gå väldigt, väldigt illa. Och jag brukar inte skälla på folk men jag måste erkänna att jag skällt ut henne något grymt. För att så gör man inte. Och hon var hästvan så att ja, reflex, reflex. Men man kanske ska stänga av telefonen om man är så beroende. Men vi fick upp hästen igen och hon kom iväg med den så det gick ju bra till slut. Ja, några andra roliga saker som ni råkar ut för? Du skrattar. Men jeg har jo masser. Den sidste jeg havde, det var ikke, det var et føl, der skulle på hingstefold, og jeg måtte ikke tage en kompis med, så jeg skulle åke med ham ensam i slæbet, og der gik 500 meter, så var han op over bommen. Så vi måtte åke en smule med ham, mens han var over bommen, for vi var på en motorvej. Og kom ind på en tankstation. Og så kunne jeg ikke komme ind af frontdøren. Så vi prøvede med at tænke, så må vi jo have ham ud af bagindgangen. Og så siger min veninde, han er over skillerummet. Så han var kommet fri og hang op over skillerummet i traileren, der i slæbet. Så sagde man, vi kan ikke få ham ned derfra. Så vi måtte simpelthen åbne, hive følet ud, håbe på, at han ikke ville trække, altså på lemmen, når den kommer ned, og vi så havde 100 kilo føl på, fordi så ville det nok gøre lidt ondt på os. Men vi fik ham hævet ud, og han nåede ikke at tænke sig om, så havde vi simpelthen proppet ham ind igen, og havde bundet ham op, og kørt videre, og vi gik sådan her. Vi var fuldstændig. Og det sad i... Det sad i kroppen, og jeg var gal over, at jeg
sagde ja til, at jeg skulle køre med et føl eller en åring uden en kompis, fordi det var ikke i orden. Det var rigtig synd for ham. Og jeg havde jo ikke trænet ham. Altså, det havde jeg ikke. Nej. Og det var ikke specielt, det var ikke specielt roligt, men vi kom frem. Og han havde det fint. Han var rystet, men han havde det jo fint nok, og han gik lige så stille ud, så det var okay. Det kan være, at det ikke er okay at få ham op igen. Nej. Men det må Där vi jo se. Där brukar jag ju när jag kör föl och unghästar så tar jag ut inredningen och så får de stå och lösa. Ja, och jag gick sån tänkte skall ikke. Ej, jeg vil hellere have, at han har noget at støtte sig op af. Så det var min. Og så bagefter tænker jeg, hvorfor? Hvorfor tog du ikke bare skillerummet ud? For så var der jo ikke sket noget. Altså, så havde han jo bare stået løbst derinde. Ja. Det må man lære af. Præcis, så man lærer sig varje gang. Ja. Og heldigvis skete der ikke noget. Så. Nej. Men der kunne være sket noget, men det gjorde der ikke. Og det er jo... Det er jo sådan, vi skal huske at tænke, at for ellers så bliver vi jo for nervøse. Præcis. Og det er jo oftest det, som er, at det har hent någonting, så att det kommer ju, hjärnan är ju som en databas. Och den kommer ihåg alla de här olyckorna som har hänt och vad man har råkat ut för. Så fort att man ska börja lasta så ser man ju alla de här scenarierna för sig inne i huvudet. Och det är just därför jag menar att man måste liksom klara sig själv, få väck de här bilderna. Försök att andas djupt och upp med armarna och så få lite roliga saker att tänka på. Och har man då tränat väldigt mycket med hästen så det är en rutinsak att lasta så kan man ju mycket enklare göra det än när man bara lastar när man ska iväg. Men det är ju oftast det som blir att folk lastar inte hästen emellanåt utan de väntar och helt plötsligt så ska de byta stall och för att de inte har släp själv kanske ska hyra ett släp. Ja, nu måste vi iväg och så kommer den här ängslan igen att hur ska detta gå? Ja. Inga fler som har någonting att säga. Nej, det är ju som du säger att man när man råkar ut för sånt där, det var ju bra att ni slängde upp han igen lite fort där. Så inte han kom lös och kom iväg. För det är ju också en sak som kan hända att de springer över, hoppar över och ja, sen när man har fått loss dem så ja. Jag var på djursjukhuset med min häst och då kom det en som hade, han hade stor och föl i släpen och det hade hänt någonting att fölet hade också gått upp på bommen eller vad det var. Så han stannade bilen ute mot motorvägen och öppnade frontdörren för att gå in och hjälpa fölet. Och den kommer lös och hoppar över honom ut på en åker där jämte motorvägen. Och mamman står in i släpet. Men han lyckats, han hade en med sig och de lyckades att få tag på föl. Men han sa... Alla dessa tankar när man jagar är föl där ute och vad ska man göra? Hur fanken får man in den igen och så vidare? Men det slutade också som tur och väl var bra. Men det är så lätt hänt och det går på en split sekund när det händer sådana saker. Ja... Det är fortfarande ingen som har kommit på. Nu ska vi se, det är någon som har skrivit någonting här i chatten. Det är kanske något där. Vi ska se.
Tack för bra tips. Tack själv. Tack själv. Jag hoppas att det hjälper lite grann för att vi vill ju att hästarna ska åka säkert. Och där har vi ju också diskuterat en sak som jag säger. Jag har alltid hö i transporten just för att det lugnar hästen. Det var en som sa till mig en gång att hon vågade inte ha hö i transporten för att hennes häst hade fått strupförstoppning. Och ja, vad ska man göra? Pest eller kolera? Jag har alltid haft hö i transporten och jag har alltid varit väldigt, väldigt glad att ha det. Jag har inte fått något sånt på mina hästar och jag har kört hundratals hästar kan man säga. Men det är ju som man har tur eller otur och jag menar hon har haft otur den gången och så sitter det ju i och så vill hon inte ha hö i transporten. Och det beror ju självklart också på hur långt man ska köra. Om man bara ska köra i 10 minuter så kanske det inte är så nödvändigt. Men jag har alltid hö för att de ska stå och tugga och hålla sig lugna. Jaha, men om inte ni har så många fler frågor så kanske vi skulle avsluta här. Och jag vill avsluta med att bjuda er än en gång till Horse and Health. Jag kan skriva det här i chatten. Ast.info. Och det skriver ni på översta linjen där i datorn eller i telefonen. Söker på Google och så kommer det upp en sån anmälningsgrej där ni kan anmäla och vara med. Och man anmäler med sitt betalningskort, men det är inte lika med att den drar. Första månaden är gratis och vill ni inte vara med längre än när ni har haft den gratisperioden så är det bara att säga till mig så plockar jag ut er igen. Men jag hoppas ju naturligtvis på att ni vill stanna kvar för att det finns så mycket i den medlemskapsgruppen som ni kan ha mycket nytta av. Alla de här webbinarierna om allt möjligt. Och hela lastningskursen. Där är alla detaljer i den. Ja, någonting annat innan vi avslutar här? Nej, ingenting. Men jag tackar mycket för de frågorna jag fick för att det var jättebra frågor. Och jag tror att många känner igen sig när de hör de där frågorna. Malin säger tack så mycket. Tack för att du kom, Malin. Och hoppas att vi ses igen.